Hej och välkomna hit tillbaka till Drogat Katt-kanalen. Nu börjar jag säga så istället. Jag brukar säga hej, mitt namn är Fredrik Saksson, hej. Eller du brukar säga. Idag har jag tänkt att testa massa nya grejer och jag hatar att göra det. Ska jag avsluta min tid i Drogat Katt så min lillebror tar över. Nej, men jag ska testa äckliga grejer som vanligt. Men det grejen jag ska testa är squid, seafoods. Squid är ju bläckfisker. Bläckfisker. Bläckfisk. Här, där ser jag nu. Alltså jag vill inte. Sen har vi Mr. Porky Pork Scratchings. Jag vet inte fan vad det är för någonting. Äckligt verkar det i alla fall vara. Och sen har vi Jawbreak. Och Eddie. Det är typ sådana. Och så är det Me Gusta. Och sen har vi Carl Pinkerington ifrån An Idiot in a Bread. Jag brukar äta sån här och Ricky Gervais, om ni vet om Ricky, alla vet om Ricky Gervais är. Monster Munch. Den är säkert god, va? Och här har vi sista, den vi ska testa, är Negro. Kevin hittade den på Ica i Örebro. El Negro! Men jag tror vi börjar med den godare, som jag tror kommer bli godast. Oh! Det smakar bakpulver. Nej! Nu är det pulled pork, Mr. Porky. Det har min tand. Best ever, står det. Nej, fuck you. Vad äckligt. Det är bara lakrits, tror jag. En sak med mig, att jag hatar lakrits. Fan. Det var jättekul. Men nu, mina tänder kommer ju försvinna. Det här är en jävla stek med en jävla tjock. Och så kan det bara försvinna i käften. Okej, nu. Vi bara kör. Åh, vad gott det luktar. Not even a scratch. Be like. Äj upp. Jag är vit av käften. Alltså, det är som att jag kappar i sin munnen. Hon ser från Kinesien. Thailand. Samma sak. Racist. Men herregud. Vad fan är det? Okej. Där får du kolla videon. Likea gärna, kommer det prenumerera här. Fuck you. Okej, nu ska Linus prova lite squid. Det ser ut som typ chips. Ja. Ja, oh, det känns så konstigt. Jag svanar. Fuck you, Linus.